Ja, då var första träningen avklarad. Hur tyckte du att det kändes idag? Kul. Bra och dåligt är väl. Man ska inte lägga någon större vikt av det, men det kändes bra. Det var kul. Ja, du har varit med här i många år. Så det är mycket nytt varje år. Vad säger du om årets upplaga? Först och främst tränarna känns riktigt bra. Jag har mycket potential i alla tränarna. Och Mattsson då som finslipar lite på extra forwards och nu framförallt nu här efter träningar så kör vi lite gör målövningar och man lär sig mycket och sen Lust och Björn och Hadlöv och alla bidrar med det och nu har vi bara kört en träning men alla är verkligen med liksom. Det inte att bara titta. Vad säger du om att börja så här sent då? Vi har ju ändå också skridskor nu 3 veckor så att när vi puckar ja, vi har diskuterat lite inom laget och vi är egentligen alla tycker det är positivt. Det känns bara att man har riktigt, riktigt mycket sug. Och man skridskorna håller igång så att vi känns bra där ute. Ja, ni var igång 2x50 eller det var ju till och med mer än så. Så extra här utöver det så ni måste varit riktigt sugna idag. Ja men det var man. Det är ju, när vi har, innan vi har bara kört skridskor, inga puckar alls. Det har inte varit jättekul. Men nu när puckarna är på så är det riktigt kul. Vad tycker du fysträningen har varit i sommar? Det har ändå varit, det är ju ny fystränare för första gången sedan du kom hit upp i A-laget. Freddy har ju kört med er och det är lite nytt upplägg. Vad säger du om det? Det tycker jag, först och främst vill jag säga att Jonas Morin Bullen har gjort ett jäkla bra jobb här och vi är jättenöjda med honom och en bra människa. Men nu Freddy har kommit in, det är lite nytt fräscht, lite annat tänk, mycket olika faser så att säga. Det blir powerfas kallas det och sen explosivt och det är mycket olika så här och mycket enbens och magerygg och det känns som lite nytt. Det är kul. Alla är väldigt positiva till det. Vad säger du om att det är Björn som leder träningarna? Är det stor skillnad? Jag vet inte. Det är en träning här nu och nu första var ju mycket med nya systemet så att det är lite tid att säga men lite skillnad kommer det vara. Är det mycket skillnader i det här så kallat nya systemet? Ja, det kommer det vara. Ja. Men är det anpassat för en sån spelare som dig, tror du? Det är svårt att säga. Nu körde vi bara försvarsspelet och jag tror att det kan vara positivt för snabba forwards, absolut. Det kan det vara. Du spelar här med Viksten och Tobias Eriksson. Helt nya kamrater och känsla. Känns bra. Duktiga killar. Då ser vi fram emot torsdag då. Det gör vi.